Vilken information fick du innan du fick ECT? Behandlingen lovordades och sa att det här skulle nog rädda mig eller hjälpa mig. Och de biverkningar man kunde få var tillfälliga minnesstörningar. Det var inga mer risker med behandlingen. Det var bara det att minnet kunde falla bort en kort tid, men det skulle komma tillbaka när behandlingen var över. Har du någon aning om hur många behandlingar du fick och hur du upplevde dem? Jag har ju tappat minnet, så jag kommer inte ihåg hur många jag fick. Men jag minns att det var väldigt många. Jag åkte där. Först fick jag dem när jag var inlagd. Sen så fortsatte jag, även fast jag hade skrivits ut. Så jag åkte flera gånger i veckan. Och jag tror att det kändes som en lång tid. Och jag minns det som kämpigt. Jag kämpade för mitt liv, för jag mådde väldigt psykiskt dåligt och hade gjort det många, många år. Och jag var väldigt sjuk i min anorexi, så att varje tillfälle det var verkligen en kamp för att överhuvudtaget överleva. Att liksom bara resa mig upp ur sängen och gå ut i taxin som stod och väntade. Jag undrade varje gång, jag kommer inte klara det här, jag faller ihop och dör. Alltså, det var en ren kamp, minns jag. Upplever du att du har fått några skador eller svårigheter efter ECT-behandlingarna? Ja, de svårigheter eller skador framför allt jag har fått, det är de här minnesbortfall. Mer än 10 år av mitt liv är totalt borta. Jag kommer inte ihåg, det är helt svart. Så att en stor del av mitt liv, liksom, det finns inte. Och jag har försökt så många gånger att tänka efter, titta på kort. Men nej, jag liksom... Och det, jag vet inte hur jag ska få kontakt. Det finns inte. Det är som att den delen inte finns. Och det blir svårt för mig, för att folk som man pratar med, de verkar tro att är du dum i huvudet? Det här har ju vi gjort, kommer du inte ihåg det? Men nej, jag gör inte det. Så att det får jag leva med. Hur har du bemötts efteråt av psykiatrin? Har de lyssnat på dina problem eller har de på något sätt erbjudit dig någon hjälp? Jag anser att psykiatrin aldrig har lyssnat på mig, för det spelar ingen roll vad jag har sagt, för det är de som har vetat bäst, och min röst har aldrig blivit hörd, och det är ingen som har tagit mig på allvar, och jag har liksom känt mig helt rättslös där, och alltid har de skyllt på att det är jag som är sjuk och det är jag som är, ja. Så allt läggs över på mig. Att det är liksom, och jag går med den känslan fortfarande och alltid har gjort. Det här är mitt eget fel. Jag får enbart skylla mig själv. Jag har aldrig sagt till någon att jag har fått de här skadorna, och jag har aldrig gått vidare med det. Jag har inte orkat, och framför allt, jag känner att jag får skylla mig själv. Det är mitt eget fel. Så därför så har inte jag sagt någonting till någon. Tycker du att psykiatrins beskrivning av till exempel biverkningar av ECT stämmer med de problem som du har fått? Nej, jag fick ju ingen information om att man kunde få skador, bestående skador. Och den information jag minns att jag fick, det var ju mest att det här är någonting man tar till om som är liksom en sista utväg, som någonting som är väldigt effektfullt och som kan hjälpa dig att komma upp ur mörkret. Så att jag fick, men ja, de var ingen som sa någonting om att de här skadorna får du leva med resten av livet. Det var det ingen som sa.